Non sono vinile, eh. Jag vet inte. Är det någon här som har varit i Stockholm? Ja, det är några stycken. Jag vet inte. Nej, men jag och Sanna, vi åkte till Stockholm en gång. Och det var bara en massa huliganer överallt. Sprang runt och skrek och höll på. Ja, vi visste, vi tänkte, vars fan har vi kommit? Inte det till huvudstaden. Vi åkte ju bara dit för att dansa och knulla, det var inget annat. Men så, när man kom till det där dansgolvet så började man som, fundera och tänka att dansgolvet är ju som en sån här, vad är det för ord jag söker, Sanna? Jag tror vi kände det som en krigszon. Krigszon, exakt. Det är som en jävla krigszon. Så att man funderar lite till och så kommer man på att kärlek, det är ju inget roligt. I alla fall inte i Stockholm. Det är ju krig.